Hägg. Och genast en forward emot sig löser det ändå. Elegant gjort av Hägg. Hägg, Ljuse Hägg. Här är han igen. Är strålande. Och så kommer det här otäcka kontringsläget. Kan bli 3-2. Kunde till och med ha blivit ett friläge för den explosiva elvan Berchi. Som spelar i Bern, publiklaget Bern. Ena hörnet kom den där öppnande passningen och 2-1 alltså Künzle. Arvidsson. Palmelli. Hägg. Ljuse. Ja. Wedberg. Droppar till Bois Rotevall som trodde att Hägg fanns med på högerbacksposition. Nick Sörensen. En stark i det fysiska spelet. Sverige fulltorigt. Hägg skjuter. Rått på täckande på Njenjos. Snart bara 5 minuter kvar av den första perioden. Fortfarande mållöst i matchen. Hägg börjar om. Ljuse. Hägg. Ja, det är bra av Hägg. Nu mer spel 5-5. Sandberg. Filip Forsberg. Ja, fin fint igen. Oh, måste få forward så får man ner i djup och hjälpa till i geospänn. Bra skottläge. Lundström. I det här läget så är alltså Finland borta från kvartsfinal. Ja. Det är också öppet. Kastar in ytterligare puck från blå linjen. Tekningen kommer bak. Tittar på skymning också. Backar in lite lätt. Både finska och svenska spelare. Men i skottlinjen så är Sverige där. Här kommer skottet och hittar alltså en liten förflyttning också för att få bort den finska spelaren och sätter den mot den stolpe som målvakten kommer från. Bra Hägg. Öker en svensk utvisning och får göra mål på det. Powerplayet också, finska spelarna, och så får de då på utvisning på Raquel också göra ett mål här i början på andra perioden. Ringarenko works his way in. Hägg stays with him step for step, it's kicked him in the puck, moves it out. Don't spend your time defending something you don't have yet. Watch when you attack. Here's Kachev with it now. Wrap around try. And Lundström shuts that down. Now Hagg on it. Shushkin watching him. Domination by the Swedes here. Hagg with a shot. Saved by Vasilevsky. And Hagg is back for it. Hagg taking it right up the Russian zone. Here he comes again. Hagg back with it. A crunch there by Nesterov for Yakupov with Kapustin. Now Yakupov. Works it on Hagg. Back. Drops it down for Kapustin. And Jarulin flips it back down to the Swedish zone. Hagg looks back and ices the play to Hagg. And it poked away by Slepyshev. Back goes Hagg for it. Off the drop, Pietla shot clock. Pulled the line for the Swedes. But Hagg hammers that. In the spring. Ups up. To Raquel. Ricard Raquel, to get the puck to sit for him, and now firing up